Jag tog hand om mitt och Kents hem i 40 år. Medan han tog hand om affären. Du behöver inte vänta upp. Tills den dagen då affären stod framför mig. Camilla. Jag vet inte vad jag ska säga. Kanske lika bra att du är tyst då. Jag är den nya fritidsledaren. Du skojar. Det här är den nya fritidsledaren. Du skojar. Jag vill bara hälsa välkommen till Borg. En burksylt. Gjort det själv. Du vet att fritidsgården ska ju läggas ner. De vill ju träna till kuppen. Tycker du att de behöver fler förluster? Vem är det som har sagt att de ska förlora? Vem är det som har sagt att vatten är blött? Hej älskling. Tänk igenom det här nu. Gör klart här. Men sen kommer du hem. Jag är en 63-årig tant. Och jag har fått massa ungar som inte har det minsta förtroende för mig. Och jag kan ingenting om fotboll. Vet du vad? Jag dricker faktiskt lite sprit och jag tycker att jag är värd det. Du ska veta att allt går att vända. Bjuder du på en kopp kaffe? Vill du ha mer kaffe? Nej. Ska jag inte dricka kaffe innan du ska sova? Nej, det var inte därför jag frågade.